Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt här på Inga konstigheter. Idag, ja, då tänkte jag göra en otroligt smaskig milkshake. I detta avsnitt. Sen behöver vi lite för den goda smakens skull också. Här är vi ner falukorv i det här. Kan man torka sig på pannkakor? Det är nästa avsnitt. Ja, för en milkshake så behöver man mjölk. Sen behöver man gärna glass. Sen behöver man också någonting som smaksätter detta. Idag så tog vi jordgubbar. Men sen behöver man göra det lite roligt också, för annars hade det inte varit ett kul avsnitt här på Inga konstigheter. Strössel. Så det vi ska börja med är att blanda ihop det här till en härlig milkshake. Men det finns en liten twist. Producent Ida har tagit fram lite smaker som vi ska dryga ut med lite senare. Vi ska börja med grunden. Vi börjar med lite mjölk. För den goda smakens skull. Vad behöver man sen? Jo, för att få en milkshake så behöver man faktiskt glass. I stora glass. Vi har valt en glass som... Det är skit egentligen faktiskt. En vaniljglass som faktiskt... Ta vanlig vaniljglass. Den här har liksom fått stå till sig lite i rumstemperatur, så den är ganska mjuk. Vi tar lite till för den goda smakens skull. Så. Sen behöver vi även en smaksättare. I det här fallet då blir det jordgubbar. Producent Ida, kamera Thomas, ville att du skulle lägga i dem så här. Jag säger nej. Okej. Var den god? Okej. Jag får göra det. Sitter det som några sommarjobbare? Visst, man kan sitta med en kniv och vara lite snygg så. Nu geggar jag till det. Och jag älskar ju att bli kladdig. Så att det här är skitbra. Det där räcker med jordgubbar, för det ser ut som jävla massmord här. Fan vad du svär, jävla gubbe. Ja, det gör jag. Sen för att göra det lite roligare så har vi strössel. För den goda smakens skull. Och vet ni vad, kära tittare? Det här kommer bli skitintressant. Varför då? Jo, först och främst ska jag blanda ihop det här. Sen kommer vi blanda in massa andra smaker i det här. Och jag vet faktiskt inte vad det är för smaker. Producent Ida och kamera Thomas, det är de som ordnar smakerna som jag ska fylla på sen lite. Det blir skitkul, eller hur? Jag hoppas att det inte är surströmmingssmak. Eller durian. Okej. Press play. Nu ska ni få höra min senaste singel. Det ser ut som man mixar en enhörning ungefär. Du behöver smaka av lite. Delikat. Det smakar jordgubb, det smakar glass och det smakar mjölk. Det är en milkshake med jordgubbsmak. Men... Vad var det? Jag kör lite till så länge bara. Vänta, det här är ju minst... Nu har ju då producent Ida lite överraskningar åt mig, där vi ska hälla upp det här i olika glas och fylla på med en ny ingrediens. Och vi börjar med gorgonzola. Så då ska vi fylla den här med ungefär 0,2 liter. Sen ska vi ha då gorgonzola. Mm, vad god. Vad behöver vi sen? Vi behöver mixa den här Då har vi en stavmixer. Jag tror det räcker. Då har vi alltså en milkshake med gorgonzola, jordgubb. Nej, det luktar inte jordgubb precis. Lite lös. Jag tror jag hade lite för mycket mjölk. Det är lite salt på något sätt. Det är som salt jordgubb med en konstig bismak. Och det är väl gorgonzola i sig, tror jag. Alltså, den var inte äcklig, men... Det är som en salt jordgubb. Var det äckligt? Nej. Det var faktiskt helt okej. Okay. Lite oväntat, kan man tycka. Ja, då är det dags för nästa smak. Ingefära. Är det någonting jag gillar för övrigt, så är det ingefära. Det var saftig ingefära. Jag äter sån här sushi ingefära bara. Det sprutar ju överallt här. Kan man... Gud vad starkt det var. Det är bara jag som ska äta. Åh, vad roligt! Ni som tittar på det, gör inte dumma saker.
Det är ju skitkul det här. Det här är magi, mina damer och herrar. Kolla! Magic! Det hettar lite i munnen. Det är lite klumpar av ingefäran kvar. Men jag tror efter det första bettet så är liksom neutraliserat min mun. Det smakar... Det kom efteråt. Det är inte samma hetta. Det är som mjölken neutraliserat. Så milkshake är inte så bra för att det liksom är klumpar. Och det är inte bra. Nu är det dags för något helt annat. 0,2 liter milkshake. Och sen en ingrediens som jag får av producent Ida. Paus, paus, paus. Du har mat på ansiktet. Så, bra. Tack. Tack. Pirri, pirri! Det här blir skitbra. Gott folk, rör man sånt här, då ska man inte röra sig i ögonen. Så, utan vi tar två. Sen behöver vi lite för den goda smakens skull också. Hur starkt kan det vara, tänker jag. Pirri, pirri. Det låter fjantigt i alla fall. Jag har aldrig ätit pirri, pirri faktiskt. Magic! Nu tänker ni, var det så smart att lägga i alla frukter? Det luktar gott, så kanske det var. Jordgubb, pirri, pirri. Smaka jordgubb. Nu kommer en viss hetta. Hur mycket kärnor i det här. Vad oväntat för sen och inte. Nu kickar igång. Mamma. Det är som en käftsmäll i januari. Åh, det bara blir, det stegrar upp. Hoppa. Tack. Jag tror ändå mjölken i milkshaken neutraliserar. Prova inte det här helt enkelt. Yes, nästa smak. Here we go. Ni hatar mig och vill att jag ska dö. Makrill i tomatsås. Om ni inte sett avsnittet tidigare när jag äter makrill i tomatsås, då får ni kolla in det. Det heter när om krisen eller kriget kommer, och länk finns kanske i beskrivningen. Det här är då på tub. Ja, bajshumor! Grejen är att det här är smaker som jag inte är jättebekväm med. Jag gillar hur den alltid suger i det här. Den är rik på omega 3. Det luktar... Nej, vet ni vad det luktar? Tonfiskpizza. Det här tror jag kan bli gott. Det här luktar barndom. Grejen är, min mamma gjorde en fiskrätt i tomatsås och potatismos. Det var någonting i den rökta fisken som kom igenom lite. Det här var den värsta hittills. Det smakar unket. Yes. Då är det dags för nästa smak. Gud vad jag ser fram emot det här. Här är alltså ketchup och falukorv. Typ sådär. Skinnet är inte så jättegott. Varför gör jag sådär ens? Det är jättekorkat. Kolla med min kniv. Så. Här ger vi ner falukorv i det här. Lägg ner. Okej. Det är så, det är något köttigt här under utan. Som att det skulle hjälpa. Jag gillar falukorv, men tillsammans med jordgubbar. Det smakar spya. Det är något så här traumatiskt som kommer i bakhuvudet på mig. Magen säger nej när jag har den i munnen.
Ja, då är det dags för det sista rycket. Nu har jag haft så otroligt trevliga smaker i min kära mun. Och nu föreställer vi oss tydligen enligt producenten att det är torsdag. Ja! Oj, nu blev det lite skumt. Det här var gott i alla fall. Och då får jag nysmaka vid det här. Det här är ju bekant, liten vän. Det här är ett choppa, soldaten kör ett choppa. Vad har man mer på torsdagar, säger Ida och Thomas i kör. Kan jag gissa till pannkakor kanske? Och vad har man till pannkakor? Har man sylt? Mitt liv! Det smakar ju gott. Producenttida säger inte allt, men det kommer ju ingenting liksom. Okej, det kom allt på en gång. Nu är den tom. Jaja. Nu ska vi ha pannkaka tydligen. Så vi tar tre här. Och så delar vi dem på lite så här. Måste vi ha sylten också? Mm. Okej. Okay. Lite sylt. Och sen lite för den goda smaken ska. Så, nu är vi igenom pannkakan. Det är en sån jävla oljeborrning där. Nu kör vi! Intressant konsistens måste jag säga. Torsdags milkshake, gott folk. Det kommer liksom random smaker. Sylten gör ingenting. Det är en liten hint av ärtsoppa. Och så kommer pannkaksbitarna som inte smakar någonting. Så det blir lite som en spya skulle jag säga. Det var ju kul, eller hur? Nu har vi då sommarens bästa milkshake-smaker fram här. Skulle jag välja faktiskt den som var godast så var det faktiskt den första med gorgonzola. För det var lite sälta. Det gav inte så mycket annat av själva osten. Men producent Ida och kamera Thomas är inte nöjda där. De vill ju att jag ska ta en sipp av allihopa på en gång. Hur gör man det då enklast? Jo, vi tar lite så här. Det är gorgonzola. Fina bitar med där också. Så tar vi lite av ingefära. Piri piri. Nej, det är inte strösslet som syns utan det är faktiskt piri piri. Makrill i tomatsås. Falukorv och ketchup. Så toppar vi av den med lite torsdag. Definitionen av torsdag, det här vet du. Dagen innan fredag, innan man får gå på ledig och helg. Oj, nu slabbar jag in. Fan. Kan man torka sig på pannkakor? Det är nästa avsnitt. Det är inga konstigheter. Här har vi då den ultimata milkshaken, gott folk. Gillar ni det här avsnittet? Ja, då tummar ni upp. Glöm inte heller att prenumerera så ni inte missar mer konstigheter på inga konstigheter. Jag ska smaka på den här. Intressant. Det piripirin tar över. Det var inte gott. Det var äckligt också. Nej. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om detta avsnitt? Det här smakar skit. Glöm inte att lämna en kommentar. Har ni förslag på vad vi ska göra? Ja, jag säger hej hej. Ja, hej hej! Hej hej! Den hade ju värsta reglaget ju. Så. Nu har vi haft tillräckligt kul för idag. Alltså, nu fick jag déjà vu för övrigt.